Elvis är här. Idag är jag här med min lillebrorsa. Hej. Och han ska få sminka mig. Och jag har då lagt ut allting här på en filt vi sitter på. Så att han inte förstör min matta. Och det är allt från liksom, alltså alla borstar är där. Foundation, puder, bronzer, ögonskuggor, läppprodukter. Alltså jag har så mycket läppglans sån så jag var liten. Ögonbrynsgrejer. Highlight, eller jag har ingen highlight, men ja, sån skit. Sån massa skit. Så nu ska Ludvig få sminka mig. Ja. Han såg också här. Är det här foundation? I pudern. Den var bredvid. Var det? Är det här foundation? Ja. Jaha. Vad sätter man foundation? Hela sidan. Nu har Ludvig tagit Fit Me Maybelline New York foundation. Och jag har ton 115. Då får du ta en borste också. Okay. Ta på din hand. Okej. Okay. Jag kan ta ut det. Eller du får göra det. Är det så? Du får ta med dig. Det är nu, Lubben. Han tar tre pump. Okej. Okay. Nu tar han borste. Det här är ögonskuggsborste. De ska inte använda till foundation. Nu är det. Det där är puder. Nu är det foundation. Ja, vad lånar de med det? Men fan. Det här. Ja, men den. Okej. Okay. Nu ska jag bara sätta på dem. För jag vill inte ha i håret. Alltså det här kan bli en så lång video känner jag nu. Du får klippa lite. Concealer antagligen. Ja, det är concealer. Det står concealer på den. Ja. Den heter... Den är från Elf. Jag fick den av min kusin så jag vet inte. Den är nog lite orange menar jag. Okej. Okay. Vad har man den då? Ansiktet. Vart är ansiktet? Näsan. Vart är mörk? Under ögonen. Det är inte så hårt. Okej. Ska bara ge lite. Får man ta nu då, när man har gjort det här? Jag vet inte. Du ska du sätta det, så det sitter hela dagen. Mascara. Puder! Puder. Ja. Oh, jag hade rätt för en gångs skull. Är det här puder? Mm. Okej. Ludde tog Fit Me Maybelline New York puder och jag har 05, eller 105 då. Och då skulle den vara kritvitt. Nej, ta den här. Jaha, okej. Okay. Blanda.
kan räcka. Nej, okej. Så kan jag sen. Okej. Du får sätta dem hit. Okej. Var ska man ha den? Ska man ha den här? Jag tror det räcker. Vad ska du ta nu då? Det blir bra smoking. Oh, vänta, vi har glömt att visa det för kameran. Mm. Har vi inte? Mm. Kanske inte. Jag tog smoky, vad heter nu igen? Smoky eyeshadow. Just det, eyeshadow. Då får jag ta några ögonskapspensar. Vi tar den här svarta. Den där stora. Okej. Nej, men använd den om du vill. Okej. Du får ta vad du vill. Jaha, jag tar den snajsigaste. Det heter Mega Volume Miss Magazine. Nej, manga. Yeah. L'Oreal Paris. Ja, just det, det är L'Oreal också. Du skruvar den. Ja, det är bara så. Vart ska jag ha mascara? Jag vet inte vad man ska ha. Vad sägs om under ögonen? Vad sägs om över ögonbryn? Det där är jättefint. Så nu tog jag den här. Du får visa. Ja, det ska. Den kommer från Kix i alla fall. Long lasting smooth finish. Jag kan inte läsa skrivstil. Cream eye color. Ah. Och den ser ut så här. Det är typ så här. Det är typ som en concealer fast med glitter i bara. Det är typ som så här. Det är ingen primer. Glitter på utsidan. Jag sa på fingret, inte på handen. Ja, men det här är ju ett finger. Ja, men du tog så och sen bara... Räcker det? För stunden. Ska du ta någon contouring? Vad är contouring? Du gör bruna kindben. Eller så här kökben. Och så. Du kan inte lägga den. Lägg den på alla andra borstar. Kindben. Mm. Är det här contouring? Det är ögonskuggor. Är det här contouring? Är det här contouring? Ja, det kan du använda det till. Okej, vad det? Gör inget när det är. Mm. Den här har gått sönder, men det är contour kit. Det var den jag köpte från Lularen. Då får du ta en borste då. Okej, Jag valde den här, den heter Kubis lip gloss. Super smooth. Mascara håller på att torka mina ögon, men jag känner det. Känner du det? Hallå där.
Vad ska man... Är det läpp... Åh, det är läppglans. Ska du på läppen? Men herre, nu kan man ta Unibrow. Så, Unibrow. Ja, det här blir skitbra. Sen ska man spela ut det lite också. Nu får man så. Jag vet inte. För att du inte säger vad jag ska göra. För att du ska sminka mig. Han använder typ så här 10 produkter till mitt ansikte. Och det här är det han skapade. Typ 38 borstar. Det här är det Ludde skapade. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och att vi syns i nästa. Glöm inte att klicka tummen upp på den här videon. Kommentera någonting där nere. Och om ni klickar på prenumerera-knappen så blir jag så jäkla glad. Men jag är rätt säker på att jag skapade ett monster. Klicka tummen upp om ni tycker Ludde gjorde ett bra jobb. Ja, ja. Jag borde jobba som en make-up. Så, hoppas vi ses i nästa video. Hejdå! What the fuck, Ludde? Vad är det här? Ingen fråga till mig. Vad har du gjort? It's a party going on here. A celebration.